Sverige däremot åtalar exakt den här sortens åsikter. Men det intressanta är att producenterna, Sid Davis som det stod på slutet, han var faktiskt stand-in åt John Wayne i någon film. Vilken jävla spetskompetens du ser. Nej, men han men det känns ju som han var John Wayne stand-in ett tag och sen började han producera de här filmerna och fick stöd av staten för att... Men John Wayne känns ju mycket, mycket heterosexuell, så det hänger ju ihop på något sätt. Men var hans riktiga namn Marion? Men Sid Davis, var Wayne. Han var stand-in. John Wayne, Han var stand-in, du menar han har body double. Han kanske gjorde några bögsekvenser då där John Wayne inte var med. Bortklippta scener som du gjorde av oss. You're reaching. Men jag tycker det är intressant att du säger om vi ska tillåta oss själva i det allvarliga programmet. Du menar att det fortfarande är det så att... Klass 42. Gympinginstruktören Robbie Sechan överrumplar sin klass. Take a fist. Sit nice and straight. We're going to go back like this. Let me move away a little bit further away from you there so we don't smack each other here. All right. We're going to make a fist. We're going to work on the back of your arms. We're going to go bend forward a little bit like this. And then go back like this. As far as you can. Hold it back like it. Then come forward. And you're going to curl away. Back. Then forward. Come on, Sharon. That's it, Esther. Come on, John. Curl up. Down. Pull in. Stacy, you're doing fine. Keep it up there. Come on, Sandy, Cheryl. Back. That's it. Nice and easy. Again, don't hold your breath. Always breathe. Takes all that pressure off the heart and the muscles. Okay, one more. And rest. Now this time, hold your elbows out like this. We're going to come in like this here and go out. Look. Curl in, make a fist in front of you like it. Now go right out. Come in, out. Keep doing it there. Why don't you keep your elbows up higher? Come in and out. That's it. Right in close. Out. Very good. That's it. You got it there. So calm doing it now. Straight out. Inward. Out. Scenografin påminner faktiskt lite grann också om när vi gjorde en show på Öppna kanalen i Stockholm som heter Öppna dagar. Det är lite samma det här blåa... Det är rätt smart också att ha en blå studio, för då kan man alltid göra bluescreen-tv. Om man vill låtsas att man sitter i en helt främmande stad så kan man bara kia in som det heter. I rullstol i Saint-Tropez. Det var ingenting du funderade istället för badkar så att säga, rulla in i rullstol och spruta runt. Nej, det är ingen som slog mig, men nu när du säger nästa det. Nästa gång? Ja, nästa gång, ja. Du kan sätta en massa Ferrari-motor på rullstolen. Ja, precis. Eller sån här, det finns ju nya sån här dräkter nu med lite lejon huvuden då, gapande så, va? Den är ju intressant. Versace-jacka en gång. Hur är det med Versace-rullstolar avslutningsvis? Finns det? Det finns, fast de har använt då handtagen från tidigare affärer som folk har monterat ner. Ska vi gå till en snabb resumé över vad vi har sett idag för höjdare egentligen? Ja, det har vi ju inte här, så då kan vi bara gå tillbaka. Men vi kan väl gå från... Vi fejkar att nu har vi sett den och så kommer vi tillbaka. Ha en applåd och sen så går vi igång på sista. Ja. Vi är, tro det eller ej, framme vid dagens sista klipp. Jag tycker det har varit väldigt trevligt, Fredrik. Mycket, mycket trevligt. Jag känner mig privilegierad över att nu hoppas jag att jag inte blir smittad av Fredrik här. Och att jag får behålla din Versace-kavaj så kommer den här kvällen att vara helt komplett. Vi har ju pratat lite grann. Tror ni, här ska ni hälsa på varandra på krogen? Ja, det tror jag definitivt. Ja, nu ska vi nog det. Ja. Får jag bara säga så här då, Nils-Petter Sundgren, Hans Wiklund och Orvar Säfström är ju riktigt legendariska såna här filmrecensenter. En lite bortglömd filmrecensent ska vi titta på nu. Och så plats 41, Värmland. God kväll och välkomna till Videoboden. Programmet där vi ska visa klipp från nyare videofilmer. Släng morsan av tåget är en amerikansk komedi. Danny DeVito debuterar som regissör. Danny DeVito känner ni från Hjärtlösa typer och Den vilda jakten på juvelen. Jag tror att det är lättare att vinna en match när motståndarlagets stjärna är oskadliggjord redan innan matchen börjar. Jon Skolmen, han har problem med sin soppåse. Soptunnan är full och han börjar vandra runt i grannskapet för att hitta ett lämpligt ställe och kasta den på. Detta kommer att drabba såväl bankrånare som poliser. På hyllorna i videobutikerna så finns det också många dåliga filmer. Glöm inte det. Se upp. Visst är värmländskan den roligaste svenska dialekten, frågar jag direkt. Thomas, det är en laddad fråga för dig, du är från Göteborg.
Ja, så nära ligger det inte. Men det är lite intressant. Det är jag menar bara att göteborgskan också. Ja, jag tycker det låter skojigt. Jag menar bara att göteborgskan... Kan du också uppfattas som komisk ibland? Det var inget annat. Tycker du det? Det där förstår jag inte. Nej, men jag säger bara, det är lite som norska kan jag tycka, göteborgskan. Men det sammanhanget, riktigt spida göteborgare sätter igång kan det också vara kul. Han säger ju faktiskt ingenting här i klippet som är totalt vansinnigt. Nej. Nej. Men ändå är det hysteriskt roligt, så det ligger någonting i det. Ja. Men det enaste om att han låter lite korkad, är det inte det? Jag vill inte hävda att Bengt Alsen inte är det på något sätt. Men det har med den dialekten att göra. Man kan inte prata om filmen när man är från Värmland. Vad sa du? Lite naiv kanske. Ja, men man kan inte prata om filmen. Men inte bara film, man kan inte alltså någonstans prata om någonting. Nej, men film är ju glamour någonstans. Alltså man kan inte riktigt prata om så här lyxiga och så här flärdfulla miljöer. Ska man prata så här om dyra grejer och det går, man kan inte. Jag vill inte göra mig ovän med hela Värmland där. Vad ska man prata om då som värmlänning? Ja, vad ska man bandy kan man prata? Vad kan man mer prata om som värmlänning? Forsaga. Nej, men det så ligger lite du säger förtroendekapitalet kanske ligger på höjd just vad det gäller sådana programledare, utan det ska ju vara lite skämtsamt då passar det ju väl bra. Vi kommer nog stryka Karlstad för nästa turné. Ja, eventuellt. Men vad måste jag, det som är intressant tycker jag att en sån som Bengt Alsterlind, för mig är han bara hajk och massa andra program. Jag hade helt glömt bort att han faktiskt var kulturreporter också, för det är han faktiskt är här. Men det finns en väldigt intressant grej här. Att det är inspelat 89 och ändå så är han tvungen att lägga in den här brasklappen att det finns dåliga filmer på video. Det är den här 80-talsattityden att video är något farligt. Så även om man just har tipsat om Jon Skolmens plastpåsen så tillägger han att det finns även dåliga filmer. Se upp för dem. Vad är det? Är det som alltså, det är en varning. Det är en så här hemma-skola-varning. Video är farligt. Och även 89 så pass sent. Men, som tvungen att säga jag så. Jag tycker att det är en rolig detalj också. Han börjar snurra på påsen lite för tidigt. Och han ångrar nog det när han väl sätter igång. Varför börjar med det här så tidigt? Kan vi få se när han snurrar på påsen igen? Landskapet för att hitta ett lämpligt ställe och kasta den på. Detta kommer att drabba såväl bankrånare som poliser. Ja, nonsens givetvis, men det vill jag säga lite mix bara. Det är också lite tycker jag det är väldigt mycket 80-tals, vilket år var den här nu? 89. 89, det är väldigt mycket Sverige 80-tal, Sveriges Television framför allt. De hade ett visst antal människor anställda. Och någon var ju tvungen att göra ett filmprogram och den här gången så var det Bengt Alsterlinds tur. Och även själva programidén till Veboa som programmet heter var just som han förklarade, nu ska jag inte ens prata värmländska för det mäktar inte med, jag är inte så duktig på det. Eller? Nej, det... Ska vi låta det vara en sex? Nej, jag vill bara först fråga dig. Du säger att Bengt Alsterlind har gjort massa andra förutom Hike. Vad har han med gjort för program? Han har gjort flera andra program. Ja, säg något. Nej, men har han inte gjort några så här inslag i något café? Jo, han har fan i alla fall gjort så här sommarhike, sommarmorgon. Ja, men sommarhike är bara derivat av... Håll käften! Låt oss hoppas att Fredrik och Filip har hittat tillbaka till varann nästa vecka. För det återstår ju faktiskt 40 höjdare att räkna ner. Strax ligger Europa, den band man bland mycket annat uppmärksammar dopingproblemen inom den italienska fotbollen.